Jag ska begynna med ett dikt som heter Lo. Jag får kasta oss in i den. Det heter Now på engelsk, så det var rätt lätt att omsätta titeln. Giver en ögneblink av hela livet. Allt som har hänt till nu i tia di. Allt som ska komma. Du må bara fri dig från det. Ge denne stunda hej. Gå in i öronvillskap. Så fullkommen du kan bli det. Tanke, känsla och själ och sinn. Sammente en ögonblick som ändligen kan ge mig dig omkring dig. Under, over mig här. Jag visste på att jag trass i framtid, kort tid. I denna sekunden får känna er kär. Hur länge kan jag dra den ut? Åh, den söte, eviga ögonblinken. Inte mer än det. Når mitt i extasen vår innste kraft leder med. I heite kinn, åpne armar, lukka ögon och läppar i mötet.